Hej! Jag heter Tobias och de här korridorerna vi vandrar i nu är välbekanta för mig. För här har jag varit i ungefär 15 år. Men allting började här, på orgelpallen som orgelelev. Och sen gick jag vidare till konfaledare. Och det höll jag på med i ungefär 10 år och det öppnade många dörrar. Framförallt ledde det till två saker. Dels att jag fann kallet och började plugga teologi. Och dels så blev jag anställd i ungdomsarbetet här i pastoratet. Och nu har jag kommit till kontoret och blivit vad mina ungdomar kallar en kontorsnisse. Och titulerar mig själv numera som kyrkoherdens assistent. Vad gör då en kyrkoherdens assistent? Jo, främst så är det pappersarbete. Det finns alltid papper som ska arkiveras, diarieföras och på annat sätt hanteras. Målet är att den här högen ska försvinna, men det kommer alltid nya papper att ta hand om. Vad gör du egentligen? Ja, nu så har jag just ankomststämplat alla in- och utträden. Förra veckan var det fler inträden än utträden. Det varierar lite då och då. En stor del av min tjänst är att jag sitter med i alla förtroendeorgan och antecknar vad som sägs på mötena. Shh, Tobias. Jag har möte nu. Ja, och våra största förtroendeorgan det är ju kyrkorådet, kyrkofullmäktige, arbetsutskottet och de olika församlingsråden. Tobias, har du antecknat upp? Hörde du vad de sa? Absolut, det har jag gjort. Det är kort vad jag gör, men också så springer jag på många möten. Och det är precis dit jag är på väg nu. Så att det är vad jag gör kort om dagarna.